sådant till. Men jag kan kanske ändå svara på frågan. Ja, och det var liksom, det kunde också vara en sån här sak. Och sen läser vi lite till oss med det. Men alltså hur som helst så skulle jag ändå säga att det stora. Det är på farliga, det kan inte ha hivat det. Eller inte kunde sen svara på frågan antingen genast eller lite senare. Var det, därför jag är mäkta imponerad av dig här Jenny och tack till den här kursen. Minun läksyttämistä var jonkun muillekin tullut.